Hejsa mina vänner. Idag ska vi titta på en ny fluglina som vi har tagit fram. Den heter Booby Deep Dive och det är en sjunklina med en klump på knappt 10 meter. Och precis som namnet säger så är detta en lina som är gjord för att fiska med flytande flugor, alltså de här boobyflugorna som man vill få ner till ett visst djup så snabbt som möjligt. Och för att kunna dra ner en fluga som har stora flytegenskaper, då behöver man ju någonting som är rätt så snabbsjunkande, vilket precis den här linan är. Vi har den här i lager i två olika viktklasser eller linklasser. Den ena väger 14 gram och den andra väger 16 gram. Så det är då till klass 5 och till klass 6. Vi har testat den här linan och haft ett testteam som har testat den för just det fisket. Och de har varit väldigt positiva till linan. Linan är rätt så framtung för att kunna bära lite större flugor och för att ladda flugspöet på ett snabbt sätt. Vilket också innebär att man inte behöver vifta så mycket för att kunna kasta riktigt långt. Själva klumpen är mörkbrun, nästan svart, och skjutlinan är röd. Och skjutlinan på den här är slow intermediate. Så om ni vill ha en lina till det här väldigt effektiva fisket med booby som man har i väldigt många potentiekvarten, då ska ni titta lite närmare på den här. En sak som kan vara värt att nämna, det är att när ni fiskar med booby så är det viktigt att ni använder en väldigt kort tafs. Eller rättare sagt, det blir ingen riktig tafs, utan det man gör det är att man bara knyter på en bit tippet på fluglinan. Så om ni ska fiska med 3x eller 2x tippet så knyter ni på en meter detta direkt på fluglinan. Och det gör då, ju då att linan kommer ner på ett visst djup medan flugan flyter ungefär en meter ovanför linan. Så när ni tar hem flugan, fiskar hem den, så går den i jikrörelse. Så den går upp och ner. Och det är precis den rörelsen man har när man fiskar med de här flugorna. Så titta lite närmare på den här. Jag ska ut och kasta med den här linan alldeles strax för att visa hur det funkar. Kan ni titta på det också. Och som vanligt, om ni gillar de här produktvideosen så prenumerera gärna på vår kanal. Ge oss tummen upp. Och tänk på att för att vi ska kunna göra de här filmerna, produktrecensionerna, det gör vi helt och hållet genom att ni, våra kunder, handlar av oss. Så fortsätt gärna med det så kommer det fler sådana här videos. Tack för att ni tittar. Hej då.